Följer du Jesus så rensa bort skräpet som du inte ska ha kvar nu när du måste vara helig. Det finns ju kristna som påstår att man kan komma in till himlen om man syndar, bara man tror på Jesus. Men dessa personer lär ut irrlära, villolära och så vidare. Jag tror att Gud kan låta vissa av dem komma in till himlen om de verkligen är så hjärntvättade att de tror på det själva. Men de kan inte komma in till himlen om de lever i synd. Det säger jag inte. Men om de själva har slutat synda, men lär ut det att tro bara på Jesus så kom till himlen, och de verkligen tror det räcker, då tror jag att Gud kanske släpper in dem till himlen. Jag vet inte. Men om man medvetet vet att nej, synd, som det står i Bibeln, syndens lön är döden, och man lär ut att du behöver bara tro på Jesus så blir du räddad, du behöver inte lyda honom, då kommer man brinna i helvetet. Då är man en varg i fårdräkt. När du börjar följa Jesus så måste du sluta synda. Han kan hjälpa dig med det, by the way. Ifall du inte vet om det, så kan han sätta dig fri från alla synder. Och om du äger liksom våldsamma tv-spel, till exempel kläder med orättfärdighet på. Jag ägde en tröja en gång till exempel som det var kvinnor på, alltså som såg ut, det var tecknat kan man säga, men det var ändå nakna kvinnor med högklackar kan man säga. Den tröjan slängde jag. Jag ägde massa kläder med dödskallar och jag ägde kläder med jag ägde faktiskt ett klädesplagg med som innehöll droger, ett drogtryck. Jag tror det var någon som rökte på eller någonting. Det slängde jag. Jag ägde ett knogjärn. Jag har aldrig någonsin slagit någon med knogjärn. Aldrig någonsin. Det var sådana här, det var ett riktigt, alla knogjärn är fruktansvärda, men det var ett sådant knogjärn som hade spetsar på typ, och som var extra farligt. När jag inhandlade det, eller tog det rättare sagt av en kille för länge sedan. Jag vet inte vad det var, 2005 kanske, 2004, någonting sånt. 2006 max tror jag då. Kanske 2000, det kan varit lite längre fram, jag vet inte. Men då i alla fall så tog jag det knogjärnet, och jag mådde faktiskt, även fast jag såg upp till sådana här personer som höll på med mycket våld och droger och sånt, så mådde jag lite dåligt när jag ägde det. Jag hade aldrig tänkt att använda det. Jag tog med mig det ut ibland för att spela cool, för att visa upp det. Kolla här, jag har ett knogjärn. Jag vet, om du skrattar så förstår jag, hur löjligt som helst. Jag tycker själv det är hur löjligt som helst. Att bara ha ett knogjärn, det är löjligt. Har du ett knogjärn så släng bort det. Det är bara löjligt. Men i alla fall, när jag började följa Jesus så slängde jag det. Man kan inte längre ha sådana grejer. Och jag hade massa skivor, CD-skivor med Slayer, Eminem, liksom Slipknot. Alltså lite allt möjligt som bara innehåller liksom satanistiska eller våldsamma budskap. Det slängde jag också när jag började följa Jesus. Och en annan grej, äger du folks ägodelar? Om du har lånat saker av folk sen förr, så måste du försöka kontakta den personen och fråga, vill du ha tillbaka det? Sök upp personen på Facebook eller kolla upp adressen via ratsit.se eller någonting och skicka ett brev eller vad som helst. För att annars så är det stöld i Guds ögon. Gud har själv sagt till mig för liksom lämna tillbaka det om jag vill.
Det var folk som jag hade grejer av, 4-5 pers eller något, som jag då kontaktade och frågade, vill ni ha tillbaka de här grejerna? Endast en person svarade och skrev att nej, du kan behålla dem, du får dem av mig. Resten svarade inte. De såg väl ner på att jag hade blivit kristen. De hade, tror jag, tappat respekten för mig. Men ser du detta, som jag tror inte att de kollar på mina videos, men om du gör det så vill jag bara säga till dig att du vet vem du är och du kommer brinna i helvetet om du inte börjar följa Jesus. Och att inte följa Jesus, det är bara löjligt, för det leder till helvetet. Att följa Jesus är bland det coolaste som finns, för att då följer man den levande sanna guden och är på väg till ett evigt paradis. Så att du kommer gråta och skära tänder om du inte börjar följa Jesus. Så att när de inte svarade så sa Gud att nu har du gjort ditt, du behöver inte kontakta dem mer. Jag får drömmar från honom. Så att i alla fall så behövde jag inte kontakta dem mer om de grejerna i alla fall. Så mycket vet jag. Jag hoppas inte Gud säger åt mig att kontakta dem mer överhuvudtaget om att sprida evangeliet eller så. Jag hoppas att han är nöjd. Men i vilket fall, äger du orättfärdighet på något sätt så släng skiten. Gud välsigne dig.